Idag ska jag bara kort presentera en kampanj som vi startar ihop med Pingst imorgon faktiskt. Den kallar vi för Löftet gäller dig. Och det handlar om, vi vill påminna och lyfta fram dopet i den heliga ande och det liv som anden ger. Så imorgon så klockan 8 så lanserar vi en, eller sänder vi en kort sändning på 6,5 minuter. Klockan 8 startar den. På Facebook och på YouTube med Mats Sernholm. Den får du med dig. Inga problem tidsmässigt. Och på onsdag så blir det Gabriella Grönberg. Samma tid, 8. Och på torsdag Tatta Lennartsson, samma tid. Och på fredag så blir det en lite längre sändning. Det är då ett gruppsamtal mellan de här tre. Om den helige ande. Och vad han har fått betyd för dem. Så få med dig de här 4 korta sändningarna. Och är du i närheten så är du hjärtligt välkommen på söndag. Klockan 16 till torget. Då ska vi ha ett dravinmöte med Göran Isaksson och Inge på bas. Då kommer han att sjunga och vittne för oss. Och är du inte i närheten utan du kan sitta på nätet så ska vi i alla fall försöka oss få sända det här dravinmötet i efterkant. Om det inte lyckas med att sända det live. Så följ med på de här 4 sändningarna och så är du hjärtligt välkommen klockan 16 på söndag, på morsdag faktiskt. Så välkommen och vi önskar dig Guds rike välsignelse under veckan som kommer.